Chilupa, i dagens video kommer jag ta upp lite dagens fråga. Min kommentar. Jag sa i denna video sen spelade in kommentarerna, men nu kommer jag ta upp den. Uppesittarkillen, 75 drivet. Hej Sten Johan. Har du någon favoritlag i hockeyn? Dagens fråga. Hoppas du får en bra vecka. Ja, tack så jättemycket. Jag hoppas också att jag får en bra vecka. Men jag mår lite dåligt här när det är på grund av vissa saker. Och jag kan bara säga så att det är mycket så här i livet som händer och typ sån kärleken som jag har tagit ett pass från kärleken också. Så att, ja. Men dagens fråga om hockeyn, det var en bra fråga faktiskt. Många kan inte undra, eller många kan inte veta att jag har faktiskt ett favoritlag i SHL som jag vill kolla på. Och det SHL-laget är faktiskt Rögle. Men nu går det så dåligt för Rögle. Rögle ligger typ, jag vet inte vad, ligger typ 10, 11... 9, 10, 11, 12, vet inte, där någonstans där nere. Så nu kollar jag inte så mycket på när de spelar, det gör jag inte. Nu kollar jag på andra lag när de spelar. Det gör jag faktiskt. Men mitt favoritlag är SHL, är Rögle. Att jag bor i Skåne. Och visst, Malmö är också skånskt. Men Ängelholm, Rögle, det är därför. Så att dagens fråga och kommentaren blir Rögle i hockeyn i SHL. Har just du något favoritlag i hockeyn i SHL? Eller vilket nu allsvenska du kollar på. I så fall har det kul att veta faktiskt. Det är det. Men jag hoppas att ni gillar videon. Så ses vi i nästa video. Hej då.